Jag heter Einar Kristoffersson, föddes i Ystad, växte upp i Skåne, framförallt Lerberget. Jag flyttade till Barcelona egentligen av romantiska skäl, som så många andra svenskar säkert gör. Mina influenser som pianist så lyssnar jag egentligen bara på jazzmusik. Bill Evans, Herbie Hancock. Men det är egentligen där jag hämtar min största inspiration. Och sen försöker jag få in det så mycket som möjligt i min egen musik. Som egentligen inte är jazz i dess rätta bemärkelse. Utan är ju på något sätt en blandning av alla mina influenser när jag växte upp. Jag vill göra musik som får dig att känna att du är på en viss plats. Eller på att du gör en resa genom en slags värld på något sätt. Så att när du sätter på dig hörlurarna och lyssnar så... Ja, men att du liksom kan sitta på bussen och känna att det är ett soundtrack till din resa på något sätt. Och jag har alltid försökt göra musik där man kan sväva ut lite och förflyttas på något sätt. Mitt eget soloprojekt, där kallar jag mig för Alterfix. Och det börjar väl som någon slags alter ego för att kunna göra elektronisk musik eller med, ja, hiphop-orienterad musik. Och där har jag jobbat med en del spanska rappare här. När jag flyttade hit så gav jag mig in i den spanska hiphop-scenen direkt och gjorde en del album, EPs och mixtapes med rappare. Och där insåg jag ganska fort att det var egentligen inte rappen i sig som var spännande, utan det var ju att göra beats och sampla och göra trumfokuserad musik. De sista åren har jag också jobbat i ett kollektiv, eller i en grupp som kallas för MLIR, M-L-I-R, Modern Life is Rubbish. Och det är jag och min kompis Marco Gegenheimer. Så att vi jobbade tillsammans under flera år och sen så släppte vi den här plattan Swedish Lowlife på Studio Barnhus i Stockholm. Det gick ganska bra. Det var en ny process för mig egentligen att göra sån här musik. Snabb musik med dunka-dunka. Fast jag känner att vi hittade ändå någon slags balans mellan musikalitet och typ klubbdänga. Så att den här låtarna ska man ju kunna lyssna på hemma liksom och dansa till.